Ta godt imot mine damer og herrer, Lars Lerin. Hei, velkommen. Takk, takk. Siden dette programmet går både i Sverige og i Norge, så tenkte jeg vi kunne begynne i Lofoten. Hvor du jo bodde 12 år av ditt liv. Ja, det gjorde jeg. Det var jo fantastisk å bo i Lofoten, vet du. Det var jo min absoluta, ultimata drøm fra början i livet, at jeg skulle komme dit og få måla der. Så at jeg er jo veldig takksom at jeg har fått vært der. Även om det slutade lite tråkigt och att jag var tvungen att lämna det med att få en ny riktning i livet då, för att det gick åt skogen till slut med det här destruktiva. Men fortell mig först, för vi kommer så långt, håller jag på att säga, vad var det som drog dig dit i utgångspunktet? Ja, jag hade sett målningar därifrån och läst en bok och jag hade liksom fäst med och börjat drömt om det där landskapet redan när jag var tonåring. Så att det var jag liksom fokuserad på att jag dit ska jag någon gång. Och efterhand blev det också kärleken. Ja, det gjorde det. Och det var ett läge där som jag aldrig trodde att jag skulle få uppleva det, men det blev det så det tyckte jag var trevligt, eller vad säger. En norrman som heter Yngve? Ja. Hvordan var dagarna deras där uppe? Levde du som en norrlänning? Ja, så jag var ju mycket ute och med bilen och jag var ute och gick där, vet du, längs havet och så där och samla på intryck och tyvärr så slarvade jag ju liksom bort det där livet där genom att jag var så fast i, eller jag blir ju mer och mer galen där. Hvordan då? Ja, men man blir ju galen, vet du, om man tar tabletter och dricker sprit för att man tror att man ska bli lugn och så. Så att det blir ju en spiral neråt. Så det var ju inte roligt för Yngve faktiskt den där tiden till slut. Hvor galen blev du, hållet på sig? Ja, jag slängde ut grejer genom fönstret och var ute och gick på gatan där i morgonrock. Så att jag var väl inte så särskilt på plats liksom, rent mentalt. Var det på denna tiden du mötte dronning Sonja? Ja, tyvärr. För det ska jag säga, alltså vi har i Norge en väldigt kunstintresserad dronning. Jo. Och hun har köpt något där, va? Jo, jag har ju träffat henne i olika tillstånd, alltså inte hon. Men senast jag såg henne så var ju jag ganska klar i alla fall. Vem var det som inte var klar? Ja, hon har ju varit klar jämt, vad jag förstår. Vad? Nej, men hon har ju varit, alltså det är jag som inte har varit riktigt rätt. Jag bara får ordning på det. Detta är viktigt rent konstitutionellt, att vi får rätt. Jo, nej, jag såg henne där på vid, du vet, det är ju sån där föreningen Norden har någonting på Voksenåsen i utanför Oslo. Ja. Och där håller ju de här kungligheterna till då och då och har lite jubileer och sånt där, och då har jag ställt ut där någon gång. Och då dök hon upp där. Du, fortell mig, du har inte bara rest till Lofoten för kärligheten, du har ju rest mycket i det hela. Var det längst du har rest för kärligheten? Ja, det var väl det att jag var till Indien över en helg. För att till Bangalore, för där förstår du, hade jag träffat en på nätet som jag hade tänkt att det där skulle bli väldigt lyckat med. Men så då åkte jag dit. Och sen på flygplatsen då, så, och vi möttes där, så förstod jag ju direkt liksom bara att med ögonkontakten att det där stämde inte riktigt. Så att, och samtidigt, så du hade rest hela vägen till Bangalore, du landar där, du möter den personen. Ja. Och kände det var fel. Ja, visst, det var helt fel alltså. Och sen in på ett sånt där hotellrum med såna där fruktansvärda draperier för fönstret, vet du, och heltäckningsmattor. Och så fick jag ju magsjuka direkt, så det hann jag ju med liksom. Så han som heter Krishna, han matade mig med en sån där mintvälling. Han var ute på en sån där gatukök. Och sen ordnade så att jag kunde få en ny biljett och resa hem. Så han hade ju säkert också någon förväntningar kanske som inte helt blev som han trodde. Han fick göra mintvälling istället. Ja. Alltså vi skulle starta ett rehab för skadskjutna tigrar. F-
för skadeskyttande tigre. Ja, vi hade liksom ett projekt på gång där. Men det, som sagt, det blev ju ingen lycka med det där. Jag tror nästan vi tar ett nytt ämne nu. Ibland. Ibland, Lars, är det ju tanken som täller. Ja, det är klart. Jag menar ju väldigt väl för mig själv att varför inte prova på saker och ting. Och du har ju också dratt hela vägen till Brasil, eller fast Brasil kom till dig. Ja. Vi såg din man som kallades Junior i introduktionen här. Han träffade också på nätet. Ja, lite grann. Alltså, han har en granne jag har en granne i Värmland som är gift med en brasilianska som kände Junior, så att lite grann den ja, vägen. Du var lite säkrare på att det här var det kunde kanske... ju ha gått lite större chans då. Ja, på det viset. Och det gick väldigt bra och där lever ihop framdeles. Där är gift? Ja, det är vi. Och fortell mig då, är det fördi det är så lika eller är det fördi det är så olika? Ja, jag vet inte om det finns någon likhet överhuvudtaget, förstår du mig också? För att det går inte, men på något vis så stämmer det ändå på ett knepigt vis. Så egentligen så tror jag att jag skulle kunna bo med vem som helst. Så som jag är nu alltså. Men du, vad är de största skillnaderna på dig och din man idag? Nej, det är väl mycket det att jag är ju ingen sån där som är ute och behöver ha vänner och ha roligt och sådär. Att jag trivs ju bäst med att bara ha tråkigt i min ateljé, om man så säger. Alltså, ingen underhållning överhuvudtaget. Nej. Så han är ju mer utåtriktad och dansar och är glad och sådär ungefär. Men så det att ni då väljer att bo i Värmland, det är kanske mer ditt val eller än hans? Ja, det beror ju mycket på den där utställningen jag har där, det är konstgalleri eller konsthallen. Ja. Så att han jobbar ju där, vet du. Och han har fått jobb där? Ja, han har hand om hela allt det alltså. Han är väldigt duktig. Men är han kunstintresserad? Nej, det kan jag inte påstå. Men hanterar det här fint likväl? Ja, gud vet du, han är så populär så. Han tar emot.